Välkomna hit till Sonax Monter där vi ska täcka av ett av årets nya bilbyggen. Byggherren själv står här bredvid mig. Henrik Elg heter han och han har byggt en massa bilar. Mest samma bil har han byggt om och om igen. Det är en Passat, men nu har han släppt det. Hur länge har du byggt bil? Sen 01, kanske. Ungefär 01. Europeiskt, det brukar du köra med. Eller hur? Jajamän. Ja, men den här gången så kan det kan bli lite svårt att förstå vad det är för någonting du har byggt. Ja, det är ju nästan tre bilar som byggt ihop till en. Ja, vi rycker väl så får vi se om ni kläcker vad det är för någonting. Och nu vill vi höra en applåd! Vi känner igen idéerna på taket här. Det hade du på din Passat också. Vad är det för någonting? Det är lite vinyl. Vi har sitt och klistrat på. Tycker det är rätt så tjusigt. Jag håller med. Och det är en röd pearl-lack? Ja, en treskikts-lack som kommer från Renaults färgkarta egentligen. Men vi har blandat om den ganska mycket. Gjort den lite mörkare. Ja, vi säger inte vad det är för bil. Ni får stå och fundera en stund. Grejen är att det här bygget skiljer sig ganska mycket från dina tidigare i och med byggtekniken, eller hur? Ja, vi har plötbreddat allting. Plöt och plast. Ingen glasfiber alls. Du har varit lite plastgubbe innan. Ja, det har det blivit lite glasfiberkit och så, men det... Har du växt upp nu? Man har tröttnat på det, ja. Ja, ni hört det. Henrik Elg har tröttnat på plast. Så nu är det plåt, och det är alltså... Jag har ju sett byggbilderna på det här. Det är ganska häftigt hur han har svetsat ihop små delar, precis som man ska. Det är ett riktigt hantverk som ligger bakom det här. Det är ingenting jag bara köpt och ditbultat. Och så är det då olika bilar som sitter ihop här. Vilka delar? Om vi kan ta någon av dem som man inte ser riktigt. Vad är det för del? Mercedes. Jag sitter en liten bit tillbaksboilern som är Mercedes. Det är diffusorn som kommer från en CLS eller CSL eller vad heter det. Ja, ser du vad det är för bil? Nej. Bra! Vet du vad det är för bil? Vet du? Nej. Ja, men kolla, det är jätteroligt! Vet du? En Opel Calibra Turbo, fyrhjulsdriven, widebody. Ja, du är inblandad i det här projektet. Alltså, det är en Opel Calibra! Hur många här förstod det? Upp med en hand! Alltså, närmast sörjande vet att det är en Opel Calibra. Vad roligt! Det är mission accomplished, verkligen. Men det är lite roligare i fronten här. Det här är ju inte en Calibra front. Häng med! Vad är det för någonting? Det är allting kommer från en Astra Hö, framlampor, frontspoiler, delar av framskärmarna som har byggt ihop två motorhuvar. Och sen så här... Sen är det Vauxhall, som är då Opel i England. Ja, vi har kört på de här blenen för att förvilla ännu mer. Du behöver inte förvilla dem, det hade kunnat stått Opel, folk hade ännu inte fattat, tror jag. Men du, det är jättemycket ljud i bilen. Vad är det för någonting du har byggt? Det är fullsponsrat av GAS, fullt med roliga stereogrejer därifrån, som vi ska börja spela lite senare. Lite senare idag får ni höra honom poppa, för det var visst lite sladdar som skulle kopplas in. Ja, vi får dra igång lite laddar så först här. Vad är det annars i interiören här? Det ser ju supermjukt och fint ut. Det är klätt från inredningsverkstaden med alkantara och lite gröna sömmar och så. Byggt lite dörrsidor och grejer. Har du lite ljus och grejer i bilen också? Ingenting alls. Ja, men det är också lite mindre bling än tidigare. Jag är trött på alla kablar, vet du. Ja, det kan man faktiskt tröttna på. Vet du hur mycket tid du har lagt ner på den? Det vet jag faktiskt inte. För mycket, eller? Alldeles för mycket. Men det började ganska sent i förra året. Mörna 10 började vi. Ja, men ja. Vilket är du mest nöjd med? Skärmbränningen, absolut. Och hela frontpartiet. Ja, hela bilen. Ja, folk får njuta av åsynen av detta mästerverk. Och framförallt skärmbränningen. Njut av skärmbränningen, hantverk. Vill du tacka någon? Jättemånga. Främst Marcus Andersson här. Han har bott hemma hos mig i ett halvår nu. Så det ska bli skönt att bli av med han. Det ska bli det bästa med den här bilen, att han försvinner nu efter påsk. Ja, en applåd! Tack så mycket!